Det är söndag morgon och vi har köpt en kaffe och promenerar i Djurgården. Det är Manis första Djurgårdsvarv. Vi har köpt kaffe, klockan är 12 och vi har inte ätit frukost än. Vi går det här varvet och så ska vi sätta oss och käka frukost någonstans. Och så måste du hålla en rak riktning. Ja. Är det många mackor? God morgon och välkommen till en ny vlogg och en ny vecka. Jag inser att det här är inte början på en ny vlogg. Det här är okej. Det är en ny dag i alla fall. Och jag sov hos min flickvän igår. Vi har världens mysigaste morgontid. Vi vaknar, sätter oss i bilen, åker till närmsta bageri och köper färskt bröd och kaffe. Och det är så mysigt. Det är liksom min höjdpunkt på hela dagen. Att få äta frukost. Jag har tänkt på en sak. Och det är... Jag hade ju event i fredags. Och massa av mina fina vänner kom dit och firade med mig. Men en grej som jag märkte. Alltså jag och mina vänner har väldigt öppna konversationer. Och det är väldigt högt i tak. Och mår någon av oss inte bra så är vi väldigt öppna om att kommunicera det. Vilket är väldigt, väldigt fint. Och jag är tacksam för att ha det så. För att det gör också att om jag inte mår bra så är jag väldigt bekväm i att uttrycka det utan att det blir tungt eller jobbigt eller stelt eller whatever. Och jag märkte det att det är en sån säsong där många av mina vänner och jag är liksom mer och mer taskiga mot oss själva. Vi är liksom i våra huvuden. Och jag tror att när det är höst och man blir liksom strippad på all typ av dagsljus. Alltså det har varit grått alla timmar i en vecka och det gör något med en. Och jag märker det också för att en återkommande grej i fredags var att mina vänner som jag träffade, som jag inte träffat på länge, var så här: jag har haft en så tuff dag. Alltså vi alla var glada att se varandra och vi hade skitkul. Men det var också att vi alla hade haft svårt att älska oss själva den dagen. Jag tror att när vi går in i hösten, och nu har det ändå varit höst ett tag, och det börjar märkas, det är svårt att bibehålla en bra psykisk hälsa när det blir mörkare ute och när vi går mot kyla och det är liksom mycket känns tungt. Jag har så funderat på det för att jag är ju en av alla som tycker att hösten är lika mycket som det är så mysigt och vackert och allting, så är det också deppigt. Och jag som reser extremt mycket, jag är så bortskämd med solljus och färger och liksom allt annat än vad jag ser utanför mitt fönster just nu. Och jag tänkte på det att det är så viktigt att typ hjälpa varandra romantisera vardagen. För det är det mest effektiva sättet att ändra fokuset. Jag kan bara prata från egen erfarenhet. Att så min hjärna funkar är att när jag börjar tänka negativt så är det bara en spiral av negativa tankar. Och plötsligt är det liksom som att ångesten äter upp mig. Så att vad jag behöver göra för min egen del är att jag behöver romantisera sönder hösten. Alltså jag behöver älska den här koppen rykande färsk kaffe på morgonen. Och jag behöver liksom längta efter den här frukosten som jag åker iväg och köper. Och jag gör det. Jag ser till att vara så här: okej, det här är fett mysigt. Jag har så mycket kärlek runt mig. Jag ser fram emot mina to-dos imorgon. Alltså det är som att jag försöker lura min egen hjärna. För att mitt liv är så fantastiskt så att allting jag lurar min hjärna till att tänka som faktiskt är positivt, det är min verklighet. Det är bara hur jag väljer att se det. Och jag vill bara typ säga det att det är också viktigt att vi, jag och ni och alla som liksom kämpar med hösten och psykisk hälsa att typ hjälpa varandra till att romantisera det. Så man bara ser till att på något sätt ta sitt egna ansvar. Alltså man påverkas så mycket mer än vad man tror av sin omgivning. Så om du är runt människor som bara det här känns så tråkigt, det här är liksom hemskt bara på alla sätt. Till slut så blir allt hemskt. Det är klart att man måste få ventilera om när saker är tufft och jobbigt och känns inte alls lätt
Men om vi bara hjälps åt till att bara så här, vet ni vad, det här är fett mysigt, nu gör vi det här. Jag vaknar inte med bästa känslan i kroppen, men nu gör de här små grejerna som faktiskt känns härligt. Alltså det kan vara en kopp kaffe på morgonen, bara ta 10 minuter extra till att bara sitta ner, bara romantisera sönder din kaffe. Alltså det låter jättetöntigt, men det är effektivt. Och bara se allting du har istället för att fokusera på allting som inte finns, eller allting som inte känns bra. För det finns också en verklighet där människor verkligen kämpar just nu. Jag påminner mig själv om att när jag träffar mina vänner och vi pratar om att så här, fan idag har varit riktigt kämpigt för mig och jag har verkligen inte älskat mig själv idag. Så bara hjälp varandra. Att påminna varandra hur fantastiska vi är, och vi kan liksom romantisera det lilla. Det går, jag lovar. Alltså min helg har typ varit lite så. Jag har absolut gråtit lite. Mitt humör på hösten är liksom högt och lågt. Inte nog med att det är mörkare och kallare och ruggigt, så är det också att man har gått från att vara ledig på sommaren och man har varit runt vänner hela tiden och man har liksom hittat på saker, man kanske har rest. Nu är man tillbaka till skolan, man är tillbaka till rutiner, man är tillbaka på jobb. Det kan vara väldigt mycket stress runt den. Och det bidrar också till att man kan må skit. För det har jag märkt av, alltså som ni märker. Alltså den här hösten, det är så mycket, framförallt med i design som jag sitter med, som jag bara, vad är det jag håller på med? Jag har tagit så mycket vatten över huvudet för jag förstår ingenting. Så varje dag lär jag mig extremt mycket, och istället för att fokusera på hur korkad jag känner mig, så jag har liksom fått tvinga mig själv till att bara, fast jag kan så mycket idag som jag för bara några månader sedan eller år sedan aldrig ens kunde ana att jag skulle veta. Alltså jag lär mig så mycket, och för att lära mig så måste jag börja med att inte kunna saker. Det är så det funkar, man kan inte, och så utsätts man sig för det och så tycker man att det är svårt, och sen så börjar man fatta saker och plötsligt så kan man någonting man en gång inte kunde. Respect the journey, okej? Jag säger det till mig själv. Men jag skulle vilja veta, och typ få hjälp av er, vad gör ni för att romantisera hösten? Alltså ge mig era bästa tips. Det jag tänker är typ mysiga middagar med vänner. Jag tänker promenader. Igår var jag på morgonpromenad med Manny, och det var en sån grej som jag bara, alltså jag mådde så bra av att bara ut, även om det är kallt ute, klä på sig varmt, andas in frisk luft, göra något annat än att liksom vara på telefonen, ha mysiga samtal, att bjuda hem vänner, laga middagar tillsammans och ha det typ som en stående grej. Så typ att så här, varje torsdag eller varannan torsdag, eller vilken dag i veckan som helst, så bestämmer du och dina vänner er för att ni ska laga middag ihop. Och då kan ni liksom variera, så att ena dagen är ni hos en person och sen så roterar ni så att man delar upp ansvaret. Det är fett mysigt. För också så här med hösten, folk är inne i sina rutiner, man hinner inte ses på samma sätt. Och man mår så bra av att vara runt människor man älskar. En grej som jag gör på hösten, det är att alltså, jag isolerar mig själv. Jag går in i någon slags hibernating mode. Så jag vill liksom bara ligga i min soffa. Alltså jag blir jätteasocial. Så jag behöver verkligen vara en sån som bokar in kvalitetstid med mina vänner. Vad mer kan man göra? Träna. Alltså gud, träning har varit svårt för mig att komma tillbaka till. Jag vet inte varför. Jag hittar ursäkter varje gång. Så nu senaste tiden har jag tränat kanske 2 gånger i veckan. En bra vecka 2 gånger. Och jag skulle vilja komma in i rutinen igen. Så jag har nu bokat upp PT-timmar. Så varje tisdag och varje torsdag kommer jag träna med Emil, som ni alla känner om ni kollat mina vloggar. Men vi har typ inte tränat tillsammans på ett halvår. Så att vi ska sätta igång varje tisdag och varje torsdag ska vi träna klockan 9:00. Och det är spikat och det känns skitbra. Läs en bok, oh my god. Det är typ min bästa rutin. Alltså jag har ju kommit in i någon slags bokflow. Alltså jag älskar att försvinna in i en bra bok. Det är också någonting som är väldigt bra för mentala hälsan. Att göra någonting annat med hjärnan. Typ, alltså du behöver bara läsa ett kapitel om dagen. Men bara stimulera din hjärna på något annat sätt än stress och jobb och måsten. Så här, ge dig själv ett kapitel om dagen. Det gör sån skillnad. Det är typ lite meditativt. Apropå det, jag hade velat börja meditera igen. Jag var skitduktig på det när jag mådde skit. Men då var jag liksom duktig på allting. Jag var duktig på att lyssna på poddar, lyssna på massa så här självhjälpsböcker. Men det var också i tider av kris. Nu har jag liksom kommit ur den
vanan. Men det är också någonting som är väldigt bra. När det är dagar som känns tyngre. Alltså lägg typ dina första 20 minuter av din dag. Det behöver inte vara 20, vet du vad? Ge det 5 minuter av att sätta på en guidad meditation. Det finns alltså överallt. Om du bara söker på guided meditation på YouTube så kommer det upp. Alltså ta första bästa och så sätter du ner och så blundar du. Och så andas du. Och så ser du vad som händer. Och första gången kommer det kännas jättekonstigt. Du kommer vara what the fuck. Man kopplar på så mycket stress från första sekunden av att man vaknar. Man vaknar, kollar på sin telefon och sen sätter alla tankar igång. Försök bryta det mönstret. Alltså innan du kollar din telefon, sätt på en guidad meditation och sätt din intention med dagen. Hur vill du må? Vad vill du åstadkomma? Vem vill du vara? De här tightsen är så mjuka och sköna att jag får lite panik. För jag vill inte ha någonting annat på mig. Det är Mimi Kapells märke. Och jag har the tall version. För jag är 1,71 och jag gillar mina tights långa. Men alltså de är så sköna. Så det är mitt tips idag. Men nu ska vi hitta något annat att ha på oss. Jag har haft de här tightsen exakt hela helgen. Då ska vi se. Jag tror jag har en topp som jag in my head. Vänta, vad fan? Okej. Jag har en tröja som jag tänker att jag vill ha på mig. Eventually. Och det är den här. Jag har inte börjat den än. Men den är från Are You Am I? And I'm thinking it could be cute. Det är som en liten tubtopp. Så. Och så har den som en liten bolero över. Jag ska visa. Så. Och sen så har vi den här över. Nu ska vi bara hitta byxor. Jag har köpt ett par nya jeans från Hope. Som min flickvän också har. Som har en helt otrolig tvätt. Som kan få vara ett alternativ. Så det här är ett alternativ. Okej, nästa outfit skulle i så fall vara. So this is an idea. Antingen att jag kör de här jeansen. Eller att jag färgkoordinerar och kör de här. Vad tror vi? Alltså jag spenderar alldeles för mycket tid på det här på morgonen. När jag var yngre så, alltså när jag gick i skolan, så planerade jag liksom mina outfits kvällen innan. Och jag tror att det är hacket. De här är också enorma. De här köpte jag vintage. Vad tror vi? Men det här är alternativ nummer 2. Med skärpt och jag ska inte tappa brallorna. Vilket jag håller på att göra just nu. Jag måste ta hand om min tvätt som jag... Det är fortsatt det värsta jag vet. När man har tvättat och man tycker att man har varit så duktig. Men man har det värsta kvar. Och det är liksom att vika in allting som är rent. Okej, nu måste jag ta ett beslut. Jag måste hämta ett skärp om jag ska ha det här. Nu ska vi åka till Gast för att sitta med Amanda och jobba. Väldigt sen. Men nu har vi varit upp på Gast. Ställe. Första gången du är här? Ja, jag får ju vara lite kreativ nu innan kontoret är klart. Där vi får liksom sätta oss på olika mysiga kaféer. Och det här är faktiskt ett jättemysigt kafé om ni vill sitta någonstans och plugga eller jobba. Och det är gott kaffe. Gast i Stockholm. Nu ska vi sitta här, beta av lite jobb. Om 1,5 timme då ska hantverkarna få nycklarna till kontoret så att de ska kunna börja renovera. Så nu börjar det. Nu börjar resan mot kontoret. Det kommer bli så bra. Det har börjat regna, tyvärr. Men vi är på väg till kontoret. Första gången. Felicia har inte sett kontoret. Så att nu ska hon få se det. Och jag ska möta upp hantverkarna från K3 som ska hjälpa mig med allt och renovera mitt drömkontor. Så de ska få nycklarna nu. Felicia ska se kontoret. Vi ska gå igenom lite grejer. Nu börjar det. Nu har jag varit hemma och tagit lite möten och bytt om till träningskläder för att jag ska ha möte för design och sen direkt till gymmet. Men det spöregnar ute. So that's great.
Jag jobbar med design hela tiden, men från klockan 14 varje dag så har jag liksom avsatt i mitt schema att 14 till typ 6 är det bara i design. Och det är väldigt skönt för min hjärna att bara få fokusera på en sak. Men jag har fortsatt inget kontor, så nu ska jag till Mahalo som ligger alldeles bredvid mig. Ska möta upp Emilia och så ska vi jobba tillsammans därifrån innan vi är klara för dagen. Jag längtar efter att kunna visa er allting, men det kommer. Vädret. God morgon! Klockan är 8 på morgonen och jag ska springa iväg till kontoret för att hantverkarna fick ju nycklar igår. Men idag ska de börja första dagen på renoveringen och jag måste springa dit för att jag har liksom glömt sätta på el. Alltså jag hade inget elavtal. Saker man får lära sig när man blir vuxen. Så att vi ska springa dit, sätta igång elen så att de kan börja jobba. Och sen ska vi springa till gymmet och köra ett PT-pass med Emil, mamman oss. Alltså the face of regret. Det är lika sett varje gång och vloggar på stan. Anyway, jag har tränat med min PT. Och det värsta med att träna med sin gamla PT som har tränat med i flera år är att han vet precis min smärtgräns. Och det ska sägas att han pushar den varje gång. Så att imorgon kommer jag inte kunna gå. Men nu är det gjort. Nu ska jag möta upp min arkitekt som har hjälpt mig rita upp mitt kontor. Och ska vi ha ett möte och sen ska vi möta hantverkaren. Och ska de träffas och sen ska vi till kontoret. Och se till så hantverkarna vet vad de ska göra. Alltså jag är så taggad på det här hörni. Det känns så overkligt. Nu ska vi ha ett litet möte och käka frukost på Mahalo. Nu är jag hemma, jag och Mani käkade på ett ställe som heter Portal. Efter att jag hade jobbat klart. Jättegott. Jag beställde lamm. Och det var helt otroligt gott. Så det rekommenderar jag starkt. Nu är jag hemma, jag har tagit en dusch. Mani är i studion. Och jag tänkte baka bananbröd. Minns ni när jag bodde i New York? Och jag var asbra på att baka. Alltså jag bakade hela tiden. Så nu tänkte jag att vi skulle ta tag i det igen. Jag vill liksom bli bättre på att laga mat, bättre på att baka. Bara för att det är mysigt. Jag har 3 övermogna bananer. Och det ska vi göra något vettigt av. Då behöver man en form. Vi ska sätta på ugnen. Och sen tänker jag att jag freestylar lite. Du behöver en visp. Du behöver banan. Du behöver ägg. Salt. Vi kör lite vaniljsocker kanske. Bakpulver. Fuck. Nej, jag orkar inte. Jag så bara vill baka lite. Alltså, jag välter ner. Nej. Det är som chili flakes över hela mitt kök. Nej, vad jobbigt hörni. Det är så jag skiter i att ta det när den här ändå är i ugnen. Det får ligga så. Vi ska då också ha i lite havregryn. Men vi börjar med att pila ner de här. Fördelen med att de är övermogna är att de är extra söta. Man behöver liksom inte lägga till socker. Utan det är sött nog. Så du har 3 stycken bananer. Eller helt ärligt, det är vad jag har. Så nu tar vi vad vi har. Och jag har 2 ägg. Det är lite kylskåpsrensning här. För det är de sista äggen och sista bananerna. Och sen så kör vi ner lite havregryn. Och lite bakpulver. Och sen har vi i lite vaniljpulver. Det här smakar väldigt mycket så man behöver inte ha så mycket.
Sen tänker jag att vi har i salt. Jag tänker om vi också ska ha i typ kokosolja eller någonting. För att göra den ännu lite mer moist. Jag kan mixa det här och se hur det blir. Jag är ju ingen Camilla Hamid liksom. Men en liten entusiast. Alltså nu ser det lite ut som gröt. Okej, nu har jag haft i lite kakao. Och så får vi se hur det här blir. Det ser väldigt suspekt ut. Men vi kör. Alltså helst av allt ska man ju ha sparat en banan. För att liksom slicea och dela på mitten. Och sen ska man toppa och garnera med. Det tänkte inte jag på. Men istället har vi lite chokladknappar. Alltså when in doubt. Lägg bara till choklad. Vad du än gör när du bakar. Lägg till kakao och choklad och det löser sig. Jag tänkte vi tar det här och bara ringlar över. Så. Och så kastar vi in den i typ en halvtimme. Okej, nu har jag lagt till massa mandelsmör. Och så ska vi smaka det här. Alltså jag hade i den i typ 25 minuter i ugnen. På 200 grader. Okej hörni, jag tänker att vi avslutar vloggen här. Jag ska kolla på lite bloggar och sen ska jag gå och lägga mig. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Vi ses i nästa.